På stenåldern kunde någon få för sig att borra hål i huvudet om du hade ont i det. Medicinhistoriska museet hittar man i en av Göteborgs äldsta sjukhusbyggnader. Här låg Sahlgrenska sjukhuset i mitten av 1800-talet. På den tiden kände man inte till bakterier utan trodde att de flesta sjukdomar skapades och spreds i luften. Det var inte alltid så noga att tvätta och hålla rent, inte ens under operationer. Många behandlingar handlade om att skapa balans i kroppsvätskorna. Patienterna tömdes på blod, fick lavemang och kräkmedel. Till vad använde man blodiglar? Vilka kallade man för kloka personer? Varför kallades apotekarna pillertrillare? Och finns det tandtroll på riktigt? Svara på frågor, lös bildgåtan, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Medicinhistoriska museet i Göteborg.